Tjena! Nej, du får börja. Tjena allesammans, Timmy Wallin heter jag. Och Peter Hartsson heter jag. Och nu kör vi igång vår nya YouTube-kanal. Häng med allesammans. Hörrni, idag ska vi fiska lite rödspätta och vi tänker att vi kör söderut ner mot Köpenhamn, 12, 13, 14 meter ut på lite toppar och så. Och vi satsar på lite större storlek på spättarna då. Inte mängden kan vi få norrut, men sizen får vi söderut. Vad tror du om det, Timmy? Det låter väldigt bra, men då behöver vi lite grejer så häng man in i butiken. Ja, vi går in i butiken. Timmy, du har förberett lite spö, va? Ja, det har jag gjort. Hur tänker vi här nu då? Ja, här till dig. Jag har satt ihop ett... Ska vi se sen. Floden Maximus. Örsunds specialspö. Ja. Kastigt upp till 200 gram. Passar perfekt till plattfiskmetet. Ja. En lågprofil. Högervevar, för det vet du gillar. Precis. Och så en tunn flätlina. Kanon. Helt perfekt. Jag på. Och till mig så har jag satt ihop ett Daiwa AGS-spö. 30-70 gram. Och så en liten fin diverrulle. Vänstervevar till mig. Men också tunn flätlina på. Är det bättre än mitt eller? Nej, det vet jag inte. Jag bara det får vi se sen hur det går. Ja, men det är bra. Sen kör vi extra. Vi tar med några torspö också. Ifall vi hittar något skoj på ekolodet här ute. Yeah. Både till djupt och till grundvatten med jigg. Det låter perfekt. Ja. Alltid bra att ha i båten. Yes. Ska vi ha någon mer jiggar med oss här från den vägen eller? Skulle vi kunna ta. Yeah. Ta några riktiga goda favoriter. Det här är en av mina. Den är min favorit. Är det din favorit? Den eller får vi ta dubbla dem? Ja. Tiger Mat. Tar vi två sådana och så ett par jiggskallar. Eller fyra för dubbla. Ja. Och det är chadjiggar då på en 12-13 cm som gäller. Kan man bara ha någon 80 gram så ifall det skulle vara lite ström där ute. Ja. Här har vi allt vi behöver till grundvattensfisket. Tackel, bottenmete. Då ska jag visa dig de bästa här. Såklart. Idag kör vi med mina egna handknutna tackel. Tackle by Timmy då. Jag tror faktiskt vi kör på ett sånt här. Gula tackle då. Timmy, vi har glömt masken. Nej då, jag har med den här. Ja, hoppas du ser sanddomen. Ja, jag har tagit sanddomen. Ja. Vi har ju både båtmask och sanddomen, men jag vet att det är Peters favorit sanddomen, så den kör vi på. Mm. Och anledningen är ju då för att så här ser de ut. När man fiskar med den här så doftar den mycket mer i vattnet, vilket är riktigt, riktigt hett på stor spätta. Ja, vi har kommit fram här nu till lite heta spätteplatser söder om sydväst om Landskrona, nordost om Köpenhamn. Och man kan säga att det generellt i detta området så är det 14-15 meter. Och sen har man olika toppar här som går upp på 9, 10, 11 meter och de ska vi söker kasa över de fläckarna. Ofta får man de här spätarna ut på kanterna på de här topparna. Och ja, vi provar. Ibland så står de ute på flackbotten också. Ska vi satsa på detta? Ah, vad fan, har du tagit med en banan ut i båten? Ska man alltid ha med en bit.
tycker jag. Ja. Då riggar vi, Timmy. Nu håller vi på att rigga det vi ska fiska med idag. Som är mina handgjorda tackel här. Ska sätta på det här. Gult, Timmy. Gult är färgen som gäller idag. Ja. Här har du glidsänke. Varför kör vi med detta? Jag tycker det är att man har lite bättre känsla. För när fisken tar så kommer inte fisken känna något motstånd. Så när fisken drar här då, så istället för att den måste dra och lyfta en hel tyngd, så glider linan genom tyngden på detta viset. Och det gör som sagt att fisken känner inget motstånd och vi får direkt kontakt med sitt bete. Mycket effektivt. Jag tänker med den kulan också glider över bottenstrukturen rätt så smidigt. Ja, istället för de här klassiska vikterna som kanske stoppar ut på ett annat sätt. Precis. Ja, men vi testar det sånt till mig också, eller? Det har vi till dig också. Klass. Och nu ska vi då sätta på det här riktiga spettagodiset som är sandorm. Vi öppnar upp här. Som vi då ska agna båda krokarna med. Så jag tar upp en sandorm. Går igenom den så här på detta viset. Jag gillar att ha mycket agn på så jag tar gärna en dubbel. Och det spelar faktiskt inte så jättestor roll om man sätter på dem för det är som sagt, det är doften fisken går efter. Så bara sitter så ordentligt på när man kastar ut och sådär. Och det som då är så bra med sandormen också, det är att den är lite segare i skinnet här. Så den sitter bra även om du skulle kasta eller gå emot någonting på botten. Så har du fortfarande agn kvar på kroken. Så här ska det se ut. Här är riktigt mums för storspettarna. Om man kör detta fiske så vill man vill inte kaosa för snabbt för det gäller att ta bra kontakt med botten. Men man ska inte ligga stilla heller så om man ska drifta i en mellan 0,4 till 0,7 knop så är det helt idealiskt. Och det är ungefär vad jag ligger på 0,6-0,5 nu ungefär. Kom första fisken här. Jag dunkar min tackel några gånger i botten. Drog, lyfte lite långsamt och så kom fiskarna. Det är inte ens så stora men det är en liten skrubba här. Vi får se. Där ser de ut. Fantastiskt fina fiskar. Nå Peterfisk. Dubbelfisk lapp direkt. Ja, denna ser ju ut väldigt större än den. Alltså, tar vi och släpper tillbaka den lite fint här. Fast var den inte. En sandskedda. De blir inte jättestora de här, men blir lite större än så i alla fall. Då tar vi kasta ut igen. Det var inte illa. Två kast och två arter. Så det vi brukar göra då är att vi kastar ut vår tackel. Låter det sjunka ner till botten så här. När vi når botten som vi har alldeles strax här så... Nu ska vi se här. Sådär då. Väva över som har spänn lina hela tiden. Det är A och O, att man hela tiden har bra kontakt med sitt tackel. Så brukar jag börja så här lite smått, dunka tacklet i botten. Sen håller man lite stilla igen, börjar känna. Ofta känner man fisken när pillar så här smått och då gäller det att vara beredd. Dunka tacklet lite igen. Man hela tiden rör sig på sina grejer. Och de här vibrationerna som blir då när man dunkar sin tyngd eller sitt tackel i botten, det har vi märkt. Det gillar verkligen plattfisken. Det lockar till dem från väldigt långt avstånd. En sak som är viktig att tänka på när fisken är där och rycker, så var det klassiska när jag växte upp och man var fiskar som en grabb. Man hade lite näpp och gjorde man värsta motrycket direkt. Det ska man inte göra utan du ska lyfta upp. Och känner du att fisken är med dig, då kan man rycka till lite grann. Annars är det så lätt att bara rycka ut kroken och munnen på dem. Då är detta en liten skrubba. Jag får simma tillbaka igen.
masken är fortfarande bra så kastar jag i samma masken. En sandskeda till här. Det var ju rödspetarna vi skulle ha, men som det ser ut nu så är vi på fel fläck helt enkelt. Och då, vi får fiska av lite här, sen testar vi ett annat djup. En meter grundare, en meter djupare och så vidare. Här verkar mest vara småfisk. Första gången jag träffade Timmy, det var när vi startade turfiskebåtarna, eller skronarbåtarna. Och så kom han när han var 11-12 år gammal och kom och åkte med som passagerare. Och det var den jobbigaste ungen av dem alla. Han hade 1000 frågor om ekolod och allting varenda tur. Då trodde jag inte att vi skulle sitta i en butik ihop för nu 8-9 år senare, men det gör vi. Äntligen solen spricka igenom här. Molnen börjar lätta. Kan vara positivt för fisket att det blir mer ljus. Mellan varje kast är det viktigt att fylla på med ny färsk mask som doftar. Du kör jävligt mycket mask alltså. Ja. Jag tror på att ska man ha stor fisk så krävs det mycket agn. Men du har bra pris på masken, eller? Ja, vi. Ja, jag har precis släppt ner tacklet i botten. Ska vi se om vi kan lura någon fin fisk här. Sista. Jag brukar alltid börja med att dunka någon gång så här. Fan, är det något direkt? Nej då. Ja, ja, där kommer han. Direkt när vi släppte ner så var de att pilla, vänta lite med mothugg, lyfter och så sitter de där. Lite tyngre faktiskt. Vad är det? Är det två stycken? Det ser ut som skrubbor. Jag har faktiskt hängt, trasslat upp sig lite, men två fina plattfiskar. Han var ju riktigt fin. Ja. Det är det enda du får kyssa nu för tiden. Ja, det är inte sila, det är en skrubba, rätt vackert. Ja. Ja, de har varit på och nassat här länge. Alltså. Ja, för mig också, men jag får inte de fastna. De är bara pilla. Vänta. Har du fisk? Jag har satt den. Nu ska jag bara få den. Alltså. Ja, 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 det har jag också. Det är också? Ja, alltid lika trevligt med dubbler. Är det någon tyngd i ditt? Ja, det ser bra ut denna. Du är dubbel här. Jag är fan redan mitt uppe. Jag också det. Är det? Dubbel, dubbel, dubbel. Fan vad sjukt. Vad är dina skrubbar? Ska jag säga vad mina jag lyfter in så alltså, inte träffar oss. Wow. Översta är skrubbar för mig. Och understa är... En liten rödspätta var det där nere. Ser man tydligast på rödspättan de här röda vackra prickarna som är på dem. Ja, uppe var faktiskt en riktigt fin skrubba som sög i på sand.
Jag tittar som vi får inga riktigt fina skrubbar att köra som vi har gjort här med gula pärlor och små jiggar på. Det verkligen älskar skrubbarna. Får vi ta loss dem lite snyggt. Härligt. Får vi maska på igen då. Med där igen. Fan också. Tredje gången jag tappar fisken nu. Timmy tappar alltid väldigt mycket fisk. där kommer han igen. Du tappar den också. Fjärde gången helt. Ja, man vet han, den är inte uppe ännu. Liten torsk. Men Lerin tycker jag är att man ska fiska rätt så aktivt. Studsa på botten här. Men sen kommer det vissa dagar när man bara ska hålla det helt stilla. Fiskar man aktivt får man ingenting alls. Så det funkar inte det ena så får man testa det andra. Där satt den. Det roliga med detta fisket, när man bottenmetar, eller pillemeter som det kallas, det är att man vet. Man är alldeles säker på vad det är för fisk. Det kan vara torsk, det kan vara spätta, skrubba, sandskedar. Nu var det en liten torsk, det var ju absolut inte det vi ville ha. Och en liten muslapp. Ja. Ja, nej, den är nog tyvärr inte så stor. Men det är fisk. Alltid kul när jag nappar. En liten torsk. Wow. Vad jävlar. Peter, här är bara en massa småtorsk. Ja, vi driver lite här. Länsa han skedar igen. Vi får byta ställe. Här är bara massa småtorsk. Ja. Ja. Ja, vi kastar av lite. Fan också. Det här kan vara spätta också, så vi ger det något försök till den. Vad sa du? Vi ger det något försök till, för det kan vara spätta här också. Nej. Ja, vi flyttar oss lite. Ja, det får vi göra. Vi kan inte ligga kvar här. Ja, som ni ser så kom solen fram här. Det var jävligt skönt. Vi gav upp spätafisket helt och hållet. Det var en helvetes massa småtorstar nere just idag. Så, vi får ändå planerna, kör lite torsk lite längre norrut ut mot Landskrona istället. Så vi börjar söka av på området, eller på djup mellan 24 och 30 meter där, så får vi se hur det kan ge. Jag tror det riktigt bra. Plan B. Exakt samtidigt. Exakt samtidigt smällde. Fan vad gott. Det här känns faktiskt lite bättre. Vilket gott väder det blev. Ja du, det blev inte mycket bättre än så här. Det var en liten en. Det var en liten en. Det är tyckt. Ja, bra den. Det du blev, va? Ja, det är du mode. Två fina. Så här ska det se ut. Jag ska hjälpa dig då.
Snyggt, Timmy! Ja. Sätter vi spröt då? Ska vi se här. Där. Åh, vilken fin dubbel. Härligt! Så ska den se ut! Det är gott snack. En kom på gummimacken och en satt klockrent på bläckvisshäcklan. Precis som den ska vara. Kolla lodet nu. Vad fina stim på ekelodet där. Det vi använder oss av det är sidoskanner som sidoser en ekelod. Vi har sjökortsplotter. Och sen har vi vanligt traditionellt ekolod. Och då väljer vi att dela skärmen på mitten och köra två olika frekvenser. Fick du det här, Timmy? Sista metern ut nu då. Kommer han. Är den bra eller? Ja, det är faktiskt en fin tors detta. Oh, där kommer han. Snyggt, Timmy. Så jag kan lyfta upp lite snyggt här. Där har vi klockren på vår pilka. Så läcker torsk. Kommer den. Ja, det är en hygglig bit. Jag har högt på gummimackorna som jag har som extra upphängare på pilken. Det brukar vara väldigt effektivt. Tjusar lite matfisk. Bra kondition på den också. Så vi ska nämna vår nya båt här också. Vi har letat efter en robust, rejäl båt nu som ligger på de här 7-8 meterna. Och till slut så följer på Braveboat 750. En aluminiumbåt som byggs i Polen och är i samarbete med en känd sportfiskare som heter Teddy Frick. De har modeller som är 570, 660 kommer en ny modell nu i detta året. Och sen har de denna då 750. Nytt för år är den här nya taket där vi slipper de här stagen bak. Vi är ruggigt nöjda med denna båten. Det är fan med världsklass, ska jag säga. Marinelektroniken vi har valt är rätt genom Garmin. Det är samma som vi har på alla våra turfiskebåtar också, Landskronabåtarna. Kvalitet är rätt genom och det är bra support och hela den biten också. Vi har fastnat för Garmin helt enkelt. Jag ligger på 32-33 meter. Jag kör ner här igen. Det är typ där vi har fått all fisk. Ja, det är typ där vi har fått all fisk också. Faktiskt. Spöet som jag använder mig av idag är ett Maximus Blue Ocean. En helt ny spöserie som har riktigt, riktigt god aktion. Det är lite mer helaktion så det böjer sig hela vägen i handtaget här. Rullen, en Blue Water XL, en riktigt robust lågprofilrulle som passar perfekt i detta fisket. Den ligger skönt i handen när man fiskar. Den tar in rätt så mycket lina varje vevtag. Och den klarar verkligen tuffa tag. Detta är en perfekt kombo.
till torskfisket i Öresund. Där kommer den ju. Oh, det är en fin torsk. Så ska den se ut. Snyggt. Får vi hålla upp och visa? Sådär. Så du kommer filmen han upp, nerifrån upp så. Det är fin alltså. Så gör de alla gäddfilmer eller? Nej, men förstår du vad jag menar? Du håller alla likadant. Jo, men det är ju för att de ska gå nära så den ser stor ut, annars ser det ut som att... Det är vad fan du vill, jag skiter mina till. Vi kan göra så också. Vi kan fiska dansk jävel. Ja, jag kör fisk här nu. Och jag kör med sån här rulle och ett sånt spö. Vad heter det jag kör med? Jag kör med en Fladen flytväst. Det är ett Shimano Beastmaster och så är det en Okuma tvåväxlad. Och flätlägga. Cavella-rulle. Om man ska vara exakt. Det är fint torsk. Ja, den är hygglig. Gummimärken igen. Ni ser att den tar väldigt ofta på gummimärken här. Då hakar den upp sig där bak också, men det är fina. Men... En sån här gummimärk, det är ju ett måste när man är ute pilkfiskar. Alltså. Jag får simma vidare igen. På de här djupen så just nu ligger vi på 22 meter. Och om man inte drillar upp den för snabbt så är det inga problem att släppa tillbaka fisken och simma vackert ner till botten igen. Ja, förresten, detta är avsnitt 1 till vår nya YouTube-kanal här. Och... Ja, subscribe där nere. Tryck på någon knapp, eller var det uppe eller nere? Ja, det vet du fan. Ja, vi chansar. Där nere. Där nere ska du subscriba. Oh, där kom den. Och gilla gärna detta avsnittet om ni tycker det är roligt att kolla på. Och subscribe uppe eller nere. Subscribe. Oh, ja, det var inte så dåligt. Det är gummimärken igen. Ja, det är... Idag funkar det en grön gummimärk, alltså det är ju glödhet idag. Ja, det är glödhet. Titta vilken grann fisk, den är klockrent på pilken här. Detta är... En mycket grann fisk tycker jag. Ja, så ska det se ut. Fan vad ljuset visar. Vilken grann fisk. Det får bli middag. Jag är så jävla nöjd här, Lillbajs nummer 1, att han har fått mer fisk än vad jag har gjort. Men, jag ska bara veta hur bra det känns. Timmy? Ja? Detta är gräsrenans fyr. Ja? Det är rätt fräckt att säga att man har varit där ute, så jag släpper landa här. Ja, okay. Jag har aldrig varit, jag hoppar av. Fan vad fräckt! Ska du inte stanna? Kan du säga att du har varit där ute också? Ja, det är rätt fräckt. Du vet vad vi gör nu? Ja. När vi har fått 1000 prenumeranter eller vad det heter så kommer vi hämta dig, okej? Okay? 1000? Ja. Så det gäller att äta om subscriber och ha sig här, vet du. Ja, ja.
Och det subscribingen är där nere i rutan, säger de. Ja. 1000! Det går nu jävligt snabbt, vi är populära du och jag. Det hoppas jag. Vi hörs. Hej då. Nej, jag ska visa mig goda sida då, så vi kör hämta han ändå. Ja, det var ju väldigt snällt av er att ni kom igen. Tack! Har du varit på en ö mitt i Öresund? Ja, ja det hade varit fint att bli lämnad här en vecka. Har de bara haft ett fiskespö kunde man ju lösa käk i alla fall. Timmy? Ja? Jag har en liten surprise till dig. Jaså? Ja. Jag snackar med en vän till mig som är kock. Ja. Och jag bara kommer ner och kör lite catch of the day matlagning med oss på kajen ikväll. Så vi ska, vi har ett par fina torskar där som vi ska filea och ja. Han ska laga mat då, så jag tänker. Det ska bli jävligt spännande att se vad han gör. Det låter väldigt trevligt. Jajamän. Då tar vi en öl och lite mat. Det blir en bra avslutning på dagen. Jajamän. Riktigt trevligt idag. Nu ser vi för mat ikväll. Vi säger det, det är säkert supergott. Det är jag taggad på. Ja, det är verkligen. Härligt. Jo, här inne på Citadellet så bor det en, vad ska man säga, en liten profil i Landskrona. Så? Som är en liten lokalkändis här och han ska bjuda oss på lite mat idag. Det låter bra. Med den här fina torskfilén. Ja, det ska bli fint. Ja. Så det blir trevligt som fan. Verkligen, får vi se vad han kan hitta på för något. Hallå Paul! Hej grabbar! Hur är läget med storfiskarna? Det är fint tack. Här kommer vi med dagens fångst. Fantastiskt! Två fina torskfiléer. Det är helt underbart. Och i en systembolagskasse. Ja, ja, då blir det fest. Då blir det fest, ja. Ja. Ja, som vanligt. Ja. En jävla bäddare. Ja, de blir fina fiskar då. Ja. Det ska bli spännande att se vad du kan hitta på till oss här. Här kan man göra mycket gott av. Så kompisar, ska du sitta gott med en kall öl nu? Ja, vad fint. Det hade efter varit perfekt. Efter fisketuren. Ja. Du får hämta dem i kylen. Så du får vara hovmästare. Fixar vi? Jaså? Hoven där. Jag såg man kylar det här. Jajamensan. Lite snyggt här utan. Jaha, var det förberett? Ja, brukar vi fånga stora regnbågar normalt sett, men det finns tydligen öl här också. Ah, det är fint detta. Det är som Pippis sockerdrickaträ, fast öl i Citadellet. Ja. Ja, det är tjusigt detta. Jag kör vigselringen. Ah, det var därför du gifte dig. Sånt har inte jag ännu. Skål, tack Skål. För att vi fick komma. Hjärtligt välkomna. Tack så mycket.
Nu får vi ha lite mat, så det börjar jag fixa. Det låter väldigt bra. Ja. Vi är hungriga nu. Ja, nu är vi hungriga. Efter en dag på havet. Jaha, du har förberett lite ingredienser här. Kan vi köra en lite snabb genomgång vad vi ska göra? Tänkte göra en variant ägg och bacon torsk. I Norge så äter man ju torsk med bacon traditionellt. Nu gör jag en liten annan touch på det. Det låter bra. Lite gott. Allting är gott med bacon. Ja. Yeah. Bacon, bacon är halleluja. Ja, det är det verkligen. Det syns kanske. Ja. Det gillar vi sjömän. Jajamän. Ja. När man då ska laga till god torsk, så tar jag torskryggen här, så är den ganska stor om man ska steka den. Liksom. Det här är prima, prima. Men man kan förkorta tiden lite via att man delar den. Och sen vill man då ha att den ska vara lite fastare i, vad heter det nu, så saltar man den lite lätt. Okej. Okay. Men rätt så rikligt med salt alltså, det är inte allt för mycket när det är bacon och typ, ja, det är salt. Ja. Men jag torkar av det lite. Ja. Och sen börjar vi med baconet. Yes. För att få ut fettet där. Ja, just det. Då behöver du egentligen inget margarin, utan du utnyttjar fettet där. Jag ska ha lite smör mot slutet. Okej. Okay. Men jag använder ju det här för det är smakbärare nummer ett. Så att så kan man ge det en liten droppe olja för att få ut det snabbare. Liksom, att det... Då har du mycket värme i mitten. Ja. Och sen jobbar du ut på sidorna då? Då kan man lägga upp det där det är lite mindre värme så att det inte blir bränt. Lite champinjoner också som vi ska steka. Vi skulle säga det också att i våra kommande avsnitt här nu så ska vi försöka få till någon matlagning på fisken vi har fångat varje avsnitt. Och vårt mål är att inspirera lite med lätt matlagning som alla klarar av. Ja, inspirera helt enkelt. Inga svårigheter, för då gitar inte folk att göra det. Precis. Vi ska ha lite små fina potatisar också som ska ha lite stekt potatis till. Så, det, så att, då tar jag upp champinjonerna lite på sidan här. Ge svampen lite peppar. Potatisen. Vilken natur vi har här, ja. Citadellet. Och för er som inte vet det så har vi, jag och Timmy, med nya fiskebutiken. Vi driver även Citadellfisket här. Ett futtentikfiske med fantastiskt fina regnbågar. Mellan två, och vi har släppt ut till 8 kilo tunga regnbågar. Hittills är 7,7 är största regnbågen som är fångad, men här finns till och med ännu större. Det är fantastiskt. Ja, det är riktigt fint. Sen kan man faktiskt få andra roliga fiskar, ja. Men det är inte så många av dem. Ja. Men jag har sett någon dra upp en stor speta på, vad heter det nu, fluga. Ja. Och det är imponerande. Här pumpas in saltvatten från Öresund och det gör detta potentikvattnet unikt. Just att det är bräckt vatten här. Och det finns även smörtorskar, det finns skrubba, olika sorters plattfiskar, ål för den delen. Så det är, och när fisken går i detta salta vattnet så blir den väldigt fin i köttet här. Och det är unikt kan jag säga för potentikfisket i Sverige. Och det som är faktiskt också väldigt unikt är att trots att det är ett så spännande vatten med stor fisk, fantastiskt saltvatten här, så är det också öppet runt hela här. Så det är väldigt enkelt för nybörjare som proffs komma hit och fiska, både spinnfiske och flugfiske. Nu, börjar närma sig fiskarna. Det viktigaste. Ja. När jag själv steker fiskarna så får den ofta trilla sönder och grejer. Men vad är melodin? Man ska inte vända för ofta. Nej, det ska man inte. Nej. En gång. Och sen nu när jag har saltat den lite lätt så egentligen ska den ligga lite längre. Kanske en halvtimme.
så drar de ihop sig. Ja, du är så hungrig så. Ja, man vill nästan bara ta det ögonen i armen. Ja. Och lite svartpeppar. Ja, lite svartpeppar är gott. Sen när jag vänder dem nu så kommer jag lägga på det goda, och det är ju smöret som är kärleken. Men jag vill inte lägga på det i början, för det är så lätt att bli bränt. Det är därför jag har jobbat med olja och med baconfettet som klarar lite högre värme. Men vi ska inte vara utan smöret, för då är det inte roligt. Nej. Man hör att han har lagat mat förut. Även om det inte syns. När man nu ser att det börjar gå upp på sidan liksom, så att man ska egentligen tillaga den längst på första sidan. Viss fiskfilé räcker egentligen att tillaga på ena sidan för att inte övergöra den. Men den första sidan är den viktigaste. Så att nästa ska den ha kortare tid på. Du Paul, jag vet att du drev seglarpaviljongen här i Landskrona i många år. Hur många år var det? 13 år. 13 år. Ja. Och sen har du varit sjökock, bland annat ute på Ankarhanterare i Nordsjön. Med bästa kaptenen, din kompis. Precis. Ja. Men där är det inte så här stilla, utan det rör sig lite mer. Det rör sig. Ja. Jag har varit med om båtar där man står så här bredbent för att kunna stå och skära, och man ramlar om kullen då. Så nu har det gått upp, som man ser, det har blivit vitare liksom, ganska långt upp. Och då är det dags att vända. Och då ser ni, här ska det se ut. Jättefin färg. Ja. Speciellt här på ryggbitarna. Och nu kommer då det roliga och det göttiga. Får man boka den i mitten eller? Ja. Den är din. Ja, det är min. Jag tror till och med var denna fisken jag fångade, var det inte så? Det kan vi diskutera, men... Ska vi ta en skål med kocken? Ja, det får vi göra. Han är ju... Det är snällast i hela världen. Så trevligt att ha dig. Ja, verkligen. Det är sen, Paul, när du kollar på detta avsnitt sen, så måste du lova en sak. Man ska trycka där och subscriba. Subscriba. Det måste man. Ja. Annars får man inte mer öl. Nej, så är det. Vad har du där för gott? Jag har lite ägg då. Så att den... Aldrig slut med grejer. Det är extra gott då. Då är den stora frågan. Är det förkokt? De är kokta färma. Ska vi se här. Men det är något speciellt när man lagar mat ute. Alltså. Kolla denna solnedgången och naturen, alltså mamma mia. Det här är toppen, det här vädret också som vi har idag. Men det har vi alltid här på slottet. Ja, det är så. Ja. Där var min mittenbit, ser jag det. Oj, oj, oj. Mycket bacon. Lite av det goda också. Vad mycket. Ja. Och så persilja. Tänker en nyttigare rätt rent kalorimässigt tar vi en annan gång. Nu ska vi ha det gott ju. Kolla in den här. Fantastiska kock. Härligt. Skål. Skål. Skål till mig. Tack för idag. Tack själv. Få
du tog du hela? Ja, det är bra att ta hela. Den är god som fan, va den? Bitar vi av. Ja. Här är det sjöman, eller? Ja, det är en redig sjöbuse. Kapten direkt. Nu kan jag inte hålla mig längre. Nej, nu måste vi grej. Mm. Shit, vad gott det var. Vilken kväll. Ja, Timmy, vad kan vi säga om dagen? Att plattfisket gick ju inte alls bra. Nej, morgonen var lite tuff. Och vi kanske alltid ska ha en plan B. Plan B idag var ju torsken. Och det räddar ju verkligen upp dagen, kan jag säga. Tack vare det så sitter vi här med Paul idag. Och har det väldigt trevligt. Ja. Men vi tar revansch med rödspättan. Det gör vi, det gör vi. Inom kort, jag tror vi var lite tidigt ute. Vi ska vänta fram i slutet på augusti, i början på september. Och kommer det igång ordentligt med rödspättan. Och det tror jag verkligen. Sen nästa avsnitt har vi snackat om slätvar, pigvar. Det blir det, det blir det. Och det har vi stenkoll på. Du har jag. Jag har stenkoll på det. Då kommer vi på fisk. Nej, men vi satsar för det. Jag vill tacka för idag. Tack för att vi fick komma. Tack själv. På. Mycket trevlig dag. Glöm inte att subscriba. Subscribe.